Programmet presenteras i samarbete med Hallstahammars kommun, Köpings kommun. Hej och välkomna till Brottstopp. Idag så har vi med oss Mats Forsberg från Räddningstjänsten. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi tänkte vi skulle börja prata lite grann om Valborg som närmar sig nu. Vad ska man tänka på inför det? Ja, Valborg närmar sig nu i slutet av april här. Och vi vet ju då av statistik och erfarenhet att i samband med Valborg så blir det också mycket okontrollerade bränder. Till följd av att man inte har förberett sig på ett riktigt och bra sätt. Så hur kan man förbereda sig på bästa sätt? Ja, vi har ju skrivit PM som man kan läsa då på kommunernas hemsida. Då, hur man ska gå tillväga och om man behöver göra en anmälan om valborgsmässa och eld. När det gäller valborgsmässa och eld på offentliga platser så ska man kontakta polisen. Och rådfråga dem om det behövs ett tillstånd från dem. Är det så att det är utanför tättbebyggt område och det är privat så behöver man inte anmäla till polisen, men man ska anmäla till räddningstjänsten på telefon 670-100 att man tänker elda. Mm. Och då ska man också ange säkerhetsansvar i tid och plats, telefonnummer. Och sen läser man igenom det här PM:et som vi har skrivit då, som handlar om säkerhet vid eldning. Men gäller det även om man som privatperson vill elda på sin åker till exempel? Ja, det gäller även privatpersoner då. För att det är så här att vi får in mycket anmälningar om att det brinner på olika ställen i kommunen i samband med att man eldar gräs eller att man eldar lövhögar eller valborgsmässa eldar. Och då är det en kontrollerad brand. Och har man då anmält till räddningstjänsten, då har vi kännedom om det. Okej. Okay. Och vad gäller just bränder och så, hur ser det ut i markerna nu med gräsbränder och risk för det? Ja, just idag så finns det en trea på den brandriskprognosen när det gäller fjolårsgräs eller risken för gräsbrand. Risken för skogsbrand är inte stor. Nej. Ännu. Det kommer längre fram. I slutet av veckan så kommer risken för gräsbrand att öka i och med att vädret blir varmare, solen tittar fram och det här torra gräset torkar. Och det brinner med en väldig fart om man samtidigt har lite vind. Av erfarenhet så vet jag att det kan dra iväg väldigt fort om man får panik om man inte har förberett sig. Mm. Men det känns ju som det är blött i marken nu. Ja, det känns som det är blött och kärlen ligger fortfarande kvar i backen. Men fjolårsgräset har legat framme nu i några veckor sedan snön försvann. Mm. Och den har ju torkat så att där är risken för brand stor. Men hur ska man veta hur stor risken är? Finns det någonstans man kan titta eller så? Ja, det finns någonting som kom förra året, 2012, som MSB, alltså Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, gav ut en så kallad brandapp. Mm-hmm. Och alla de som har smartphones kan ladda ner den här appen gratis och man kan titta på brandriskprognosen för gräsbränder och skogsbränder just i sitt område. Och utifrån det avgöra om det är lämpligt att elda. Men man kan också ringa till räddningstjänsten och rådfråga. Och vad ska det vara på för siffror ungefär för att det ska vara okej då? Ja, och man har ju en brandrisk siffror från 1 upp till 5. Och naturligtvis när det är 5 då ska man inte elda. Nej. En 4 beroende lite grann på vindförhållande och omgivningen i övrigt. En 3 känns lite säkrare. Mm. Ni håller också på med en arbete med en kampanj nu, Aktiv mot brand, som riktar sig just mot privatpersoner. Och ja, kan lite om den? Det var en arbetsgrupp som startades via MSB då. Och man tog fram ett program, ett informationsmaterial som riktar sig till privatpersoner. Det förekommer ungefär 6 000 bostadsbränder i Sverige per år. Mm. Och de flesta som omkommer eller skadas till följd av brand är i bostadsbränder. Det är inte ute i våra skolor eller äldreboenden eller i industrier och så vidare. Utan det är i hemmet. Mm. Så den här kampanjen riktar sig att öka kunskapen hos människor om
brukar förebygga mot brand och beteendet. Hur ska jag bete mig när det händer någonting, när jag får brand i mitt hem? Mm. Lite kort, vad ska man tänka på? Ja, man ska öka kunskapen om sin utrustning, brandvarnare, en eller flera. Hur kontrollerar jag dem att de fungerar? Har jag någon typ av släckmedel? En brandfilt, hamransläckare. Om det brinner i min lägenhet så ska jag naturligtvis ta mig ut i trapphuset, men jag ska också komma ihåg att stänga dörren efter mig. Brinner i trapphuset så gå inte ut i trapphuset. Det är sådana här saker som den här kampanjen riktar sig till, att öka kunskapen och beteendet. Och det riktar sig framförallt i tre grupper. Och den första gruppen är unga som har flyttat hemifrån, som inte har kunskapen. Det riktar sig till nyanlända som inte kan språket. Och sen den sista kategorin, det är seniorer, våran äldre befolkning, alltså, som har rörelseoförmåga, man kanske har dålig hörsel, och de är en stor riskgrupp. Så det är framförallt de här tre kategorierna. Kan man hitta det här informationsmaterialet någonstans så man kan ta del av det? Ja, det här med informationsmaterialet är rätt så färskt. Vi kommer att lägga ut det på vår hemsida och vi kommer att kontakta kommunerna i förbundet. Att det finns möjlighet då, en länk till MSBs hemsida. Det här informationsmaterialet går att beställa gratis. Vi kommer även att ha olika projekt under nu 2013 där förbundet kommer att delta tillsammans med medlemskommunerna. Det är inget klar eller fastlagt vad det blir för typ av projekt, men jag kan tänka mig brandvarnardagar, kanske någon typ av öppet hus på brandstationen. Vi vet, vi håller på att titta på olika alternativ. Det är någonting att återkomma till när det väl börjar. Ja, precis. Det kommer vi att informera om på hemsidorna då, både på Västra Mälardalens hemsida och kommunernas hemsida. Bra. Tack så mycket för att du kom hit, Mats. Stanna kvar, för snart ska vi även tala med polisen. Ja, välkomna tillbaka. Nu har vi Janne Sköldberg ifrån polisen här. Välkommen hit. Tack för det. Från att gå från räddningstjänsten så kommer vi nu prata om bilbränder. Vad har hänt? Ja, det var så, vi hade en bilbrand här i Köping natten till lördag den 13 april. Det hände på Västeråsvägen i Köping. En bil som brann upp då, till synes utan någon naturlig orsak då. Och därför gjorde det att vi misstänkte att det ligger brott bakom. Och här behöver vi ha iakttagelser om det är någon som har sett någonting som kan ha med det här att göra. Alltså natten till lördag 13 april. Halv ett tiden på natten, alltså 00:30 ungefär, så hände det här. Och då undrar vi om det är någon som kan ha sett någonting, några personer som har rört sig i det här området någon tid innan eller i samband med att den här bilen har börjat brinna. Och vad gör man om man har gjort iakttagelser? Då hör man av sig till polisen i Köping. Man ringer 114 14 och berättar vad det gäller. Det var inte så mycket mer annat aktuellt så som har hänt, utan vi ska prata lite grann om annat som ni jobbar med nu. Lite olika projekt. Precis. Vi håller på med två olika projekt nu. Det ena heter Byjordsprojektet och det är ett projekt som vi kör under hela 2013. Tillsammans med kommunen bland annat så gör vi en insats i ett särskilt område då för att vi ska öka tryggheten och minska brottsligheten. Där körde vi ett projekt i lördags bland annat och där vi informerade alla boende om grannsamverkan. Det är en del av det ansvar polisen har i det här projektet och det är att just erbjuda de boende grannsamverkan. Och då hjälpte våra polisvolontärer till att dela ut informationsmaterial och prata med de boende. Så att vi når ut till så många som möjligt. Yes. Och det andra projektet? Sen har vi ett projekt i Arboga också som börjar 1 november 2012. Där vi jobbar mot specifika problem som finns i Arboga. Det har varit mycket samtal till oss om buskörning på nätterna och kvällarna bland annat under lång tid. Det där har vi försökt att verkligen jobba riktat emot nu och det har vi gjort också under hela vintern. Och det här kommer att fortgå ända till i höst nu. Det här projektet är förlängt.
Samtidigt jobbar vi med en högre närvaro och ökad synlighet just i Arboga då, inom ramen för det här projektet, för att vi ska se till att öka tryggheten. Vi ska jobba med de problem som allmänheten ringer till oss om och upplever att det är obehagligt eller att det stör ordningen och så vidare. Mm. Och sen även en bit jobbar vi mot narkotika när det gäller ungdomar inom det här projektet. Så. Mm. Och det är någonting som kommer fortsätta nu? Ja, vi kommer att köra vidare under våren, sommaren och delar av hösten. Mm. Och det känns bra att vi kan liksom jobba med de problem som allmänheten upplever är ett problem. Mm. Och som vi får in mycket samtal om, då måste vi rikta in oss på dem. Precis. Som del. Någonting som också kommer säkert uppmärksammas, Valborg där man säger. Mm. Nu är det Valborg. Ja. Det är en av de här dagarna när man har farhågor om att det kommer att bli en del ökad fylleri och alkoholintag bland yngre personer. Mm. Därför vill vi rikta uppmaning till föräldrar nu inför Valborg att hålla koll på vad det är ungdomarna gör för någonting, så att det inte är någon som råkar illa ut. Mm. Ha kontakt med dem under hela kvällen och gärna hämta dem när de har varit klart med sina kompisar och så. Och se till att de har skjuts hem och att de får hjälp om de behöver och så. Mm. Vi kommer från polisens sida att ha extra bemanning också, och vi kommer att ha polisvolontärerna till hjälp under den här kvällen också. Mm. Och just med inriktning mot att jobba mot ungdomar. Det är så att vi upptäcker att någon behöver hjälp. Ja, det låter bra. Med det så hade vi inget mer. Nej. Nej, då får jag tacka så mycket för att du kom hit. Och vi ses igen om 2 veckor. Ha det så bra tills dess. Hej då. Programmet presenteras i samarbete med Hallstahammars kommun, Köpings kommun,